Jag tänkte jag skulle inleda de här, låt oss säga, mellanveckorna, som inte är riktiga föreläsningar, men med en, ja, typ 20 minuter, halvtimmes genomgång av något som kan hjälpa till på vägen med att lösa själva kursmomentet, veckans uppgifter. Idag så tänkte jag titta lite på hur vi, det här med Canvas och hur vi kommer igång med JavaScript, HTML, CSS, lite grann så. Och hur vi kommer en bit på vägen med den uppgiften som ju baserar sig på de här två sandbox-övningar. Det vill säga pointuppgiften. Så jag kommer ta en bra bit på vägen egentligen med den pointuppgiften. Så får ni själv stå lite för det här med, vad ska vi säga, kollisionsdetektering, eller vad man ska säga, att när musen klickar så händer det saker. Men jag tänkte vi skulle börja på det sättet. Jag såg att jag förra året i föreläsningen hade gått igenom en hel del av det. Den allra första föreläsningen. Jag måste ha varit slö i år. I förra måndagen då. Så vi kör igång med den övningen som heter 2. Och den är egentligen inte jätte... Det finns inte så jättemycket i den. Och det man egentligen gör, det är att man går in i den som heter Example Sandbox-katalogen och så tittar man lite på hur den ser ut. Men sen vill vi ju ta allt som finns i exempel är ju något som vi har gjort i ordning. Och all den kod som ni skriver ska ju skrivas i det som heter Mi-katalogen. Så vi tar väl en titt på... Oh, det var väldigt litet. Vi tar väl en titt på hur vi flyttar för det första filerna och sen hur vi börjar ändra lite i dem. Så vi gör väl typ det som står. Som kurskatalogen är typ det är webbkurser, WebGL. Det är det som kurskatalog, kursrepo kan vi väl säga. Om man vill rensa, jag tänkte jag kunde ge lite tips till terminalen också samtidigt här. Så om man vill rensa terminalen så kör man helt enkelt och skriver clear och trycker enter. Så clear. Vill man komma åt de senaste kommandon man har gjort så kan man trycka pil upp. Så om man till exempel vill lista allt, ls, så kan man trycka pil upp. Jag hade skrivit ls innan. Och då får vi då filerna. Jag tänker att vi tar kommandot här. Kopiera. Man kan i sökvin klistra in genom att högerklicka och sen paste. Och sen ser vi ju även att vi kan använda shift plus insert. Så det vi gör här är helt enkelt att vi kopierar filerna från example sandbox. Det vill säga stjärnan är ett wildcard. Det vill säga alla filer som finns i katalogen example sandbox vill vi kopiera till mi komma om 01 sandbox då, som blir vår egna sandbox. Minus i är det som kallas en flagga. Och det som just den här flaggan i gör är att den står för interactive. Det vill säga att finns det redan en fil i mi komma om 01 sandbox som heter index.html. När jag sen försöker kopiera över filen index.html så frågar den, ska jag skriva över filen? Så det är egentligen bara ett sätt att få upp en fråga, vill man skriva över? För annars, om man inte har med den flaggan, så skrivs det bara över. Så vi kan ju testa köra den igen. Och där ser vi att vi då får upp den här frågan. I och med jag först har kopierat och sen kopierar en gång till. Får vi upp frågan, vill du skriva över den? Och då kan vi då svara nej. Och då skriver vi inte över. Vi hade kunnat svara yes idag om vi vill ha skrivit över den. Tänkte vi skulle gå till Atom. Nu ser ni ju ingenting här i sidan. Jag får se om jag kan öka upp den. Och då har vi då tre filer. Vi har en index.html, vi har en main.js och vi har en style.css. I index.html där skriver vi all HTML-koden. Så det är ungefär det som syns då på hemsidan. I style.css där beskriver vi vilken stil
som vår sida har. Så det är olika färger, hur brett, hur mycket det ska ta upp av sidans yta. Om vi vill ha rundade hörn eller om vi vill ha en skugga någonstans. Och i JavaScript-filen skriver vi så det som heter JavaScript. Programmeringsspråket JavaScript som vi tog en liten titt på förra veckan. Så vi öppnar filen. Låt oss gå till CD-me. CD Change Directory står det för. Så vi byter katalog till den katalog som vi då skriver in efteråt. Så Change Directory till me.01. Och så ser ni att jag skriver S och sen trycker jag tab, den längst upp till vänster där pilarna går så typ. Och trycker jag den så får jag upp de möjligheterna som finns när jag har skrivit S. Trycker jag två gånger så får jag båda möjligheterna skrivs ut. Så kan jag se vilka kataloger kan jag gå in i som heter något med sandbox. Och jag vill ju gå in i den som heter sandbox. Det är där vi har lagt filerna. Sandbox 2 kommer vi till om en liten stund. Sen kör vi clear. Bara så vi rensar. Och då står vi då här i sandbox. Och då kan vi, jag hoppas vi kan i alla fall. Kanske så här. Det fanns inte. Då får vi gå till utforskaren och öppna den istället. Så då tar vi upp C. Så finns det en katalog som heter Sykvin64. Den finns det en katalog som heter Home. Och där hittar jag min egna användare, EFO. Och det är webbkurser, WebGL, i Common01, Sandbox. Och sen öppnar jag indexfilen då i Firefox. Och det vi får upp här då är då vår egna lilla sandbox, som vi kallar den. Vår egna lilla leklåda vi kan leka med. Jag tänkte att vi snabbt skulle gå igenom först index.html-koden. Och det vi ser här är ju att vi först har en head-del. Det vill säga där vi kan typ konfigurera sidans innehåll. Till exempel är det teckenkodning. Vi inkluderar den här style. Och vi sätter title, som är titeln för sidan, längst upp. Titeln för sidan är den som finns uppe i fliken här till exempel. Och sen finns det en body-del. Så den delen. Och det är den del av sidan, HTML-sidan, som visas i webbläsaren. Så vill man hitta ett element som visas nere i den, ja, här är den ju grå. Så är det här man utgår ifrån. Och vi ser då att vi inuti den har vi en main-del, huvuddelen av sidan. Och i den har vi en H1-element, det vill säga en rubrik av storlek 1. Det är den största. Så den största rubriken, det finns från 1 till 6. Så vill man ha olika stora rubriker så sätter man H1 till 6. Det är främst viktigt om man vill börja göra hemsidor som indexeras väl av Google. Där tittar Google väldigt mycket på det här med sidindelningen genom att titta på rubrikerna. Det ska finnas en H1, sen för de olika delarna av sidan så kan det finnas H2, H3 och så vidare. Och sen egentligen den intressanta delen för oss i den här kursen. Och det är typ så här våra HTML-sidor kommer att se ut genom hela kursen. Ett canvas, och det är där vi kan då rita med hjälp av JavaScript. Och om 3 minuter typ, med hjälp av WebGL också, som vi då börjar med. I vår main.js-fil, JavaScript-filen, då är det första vi gör, det är helt enkelt att vi allra längst ut så har vi ett event, som det heter. Och till den där kopplar vi då en funktion. Så när hemsidan har laddats, window on load, så kör vi då den funktionen som står efteråt. Så det är egentligen det som det betyder där uppe. Så när hela hemsidan har laddats så kör vi funktionen som vi har definierat efteråt.
Use strict är JavaScript sätt att tala om att vi vi använder det som heter strict mode. Det som det väsentligen gör, det är att man alltid måste definiera sina variabler. Om vi inte har strict mode, så kan jag till exempel, om jag råkar stava fel på då till exempel canvas-variabeln som jag missar idag någonstans, då hade man utan strict mode igen det här med att JavaScript säger, ja men han har nog bara glömt var här framför. Så han vill nu skapa en ny variabel här. Och då skapar den då en ny variabel som heter CNVAS. Även om vi inte har med den här var framför. Och det är ju inte ett beteende som vi egentligen vill att JavaScript ska göra för oss. Och det är därför vi använder strict mode. Det är därför vi har den raden här uppe. Sen definierar vi två variabler. Canvas och canvas-kontexten. Och den raden som är här, den använder sig av det som kallas Document Object Model. Den HTML-sidan som vi har definierat här översätts i JavaScript till ett DOM-träd som det heter. Vi har alltså ett föräldrabarn längst upp, body till exempel. Eller dokument allra längst upp och sen kommer body. Sen kommer de olika förgreningarna av sidan vecklas ut som ett träd från dokument. Och i den Document Object Model kan vi då använda till exempel en funktion getElementById. Vi hämtar helt enkelt ut det element som har id:et canvas 1. Och vi ser ju här att det är det som är vårt canvas. Det har fått id:et canvas 1, så vi hämtar ut just det elementet och kan då använda funktioner på det elementet. Sen i och med att det är ett canvas element, objekt, då kan vi hämta 2D-kontexten som finns i Canvas och tilldela då till den variabeln. Och vi kan då börja rita då i Canvasen med hjälp av funktionen stroke text och fill rect i det här fallet. Och det är det vi ser här, att längst upp har vi en text och sen har vi en grön fyrkant. Så vi har längst upp med 48 pixlars serif text en text som säger My Canvas Sandbox. Det är ju det som vi ser där. Och sen har vi en grön fyrkant som vi helt enkelt fyller i där. Och det som definieras här är de olika hörnen på den. Ja. Jag tror det är samma kontext som returneras från getContext. GetContext. Men du tänkte på om man kunde använda både 2D och 3D, eller? Jag vet faktiskt inte. Vi kan väl testa. Se om den ger oss massa problem här. Det ser ut som det. Man kan nästan alltid utgå ifrån att får man ett vitt canvas, om man då har ritat något i det och det blir fel, att något har gått fel. Webbkonsolen. Oj, det fick vi ju faktiskt. Nu var det ju perfekt att vi hade strict mode. Och då får man då det felet att assignment to undeclared variable C3. Jag hade glömt var framför. Perfekt illustration av att jag var slö här. Det verkar ju gå, så det var ju tur. Se till att ni blir vän med konsolen rätt snabbt. Fantastiskt verktyg när man jobbar med JavaScript. Och man kan här är en sån live konsol där vi jobbar direkt mot den hemsidan som är laddad, så vi kan helt enkelt skriva ut. Ja, men det här det är dokumentet. Då ser vi då direkt här i konsol. Jag får inte
gör det större här. Ser vi direkt i kontrollen vilka funktioner som finns till ett dokument. Och där kan vi ju till exempel gå ner och titta på get, vad fanns den då? FG. Jaha. Den borde ju finnas här. Tänkte alla funktionerna skulle finnas här. Spännande. Den kanske finns på prototypen då. Här har vi ju den getElementById som vi använder i funktionen. Den ligger då på documents prototype som det heter, som vi kommer ta i Qsman 3 och prata lite om den. Det är typ en klass som man ärvar ifrån, men ändå inte. Så det var där att den fanns istället för direkt på dokument då. Men det verkade ju funka att hämta ut både 2D och 3D-kontexten. Sen ska vi ju fortsätta vår... man kan lägga till lite färg och man kan göra om. Jag rekommenderar att ni tittar på de videorna som handlar om hur ni skapar egna portföljen. Och där får ni lite tips om hur man kan färglägga och lite sånt. När vi har jobbat runt lite där, bekantat oss med den, så kan vi gå vidare till nästa uppgift som heter kom igång och rita med WebGL på en canvas. Där står att vi ska då ta från sandbox till sandbox 2. Så låt oss göra det. Så vi hoppar tillbaka hit tror jag. Där har vi då katalogerna sandbox och sandbox 2. Och då tar vi då kommandot. Och sen var det ju shift och insert. Och sen kopierar vi. Sen finns det ett hel del olika library files, biblioteksfiler som är WebGL. Så vi tar och kopierar de filerna från example libs till då me libs. Så nu ska jag gå till kursreport. Vi måste kunna komma åt exempelmappen, så vi tar två steg tillbaka. Cd punkt punkt. Ta ett steg tillbaka och sen kör vi shift och insert igen. Och då kopierar vi då filerna från example libs till WebGL, eller filen där till mina egna libraries. Och sen vill jag inkludera dessa filerna i i min HTML-fil. Det gör jag med hjälp av dessa tre rader. Så när vi öppnar upp sandbox 2 då istället och går till index.html, så ser vi längst ner att här finns ju main.js, som var den JavaScript-filen som vi jobbar i. Och vi vill då ha de tre biblioteksfilerna eller WebGL-filerna. Så de klistrar vi in längst ner. Så det är ju sättet att inkludera dem i. Här blir ordningen rätt viktig i och med att vi använder vissa av funktionerna från de här biblioteken i main.js. Är det viktigt att main.js ligger längst ner. Annars kommer ni få fel om att de här funktionerna är inte inkluderade i main.js eller finns inte. Sen finns det möjlighet för att färglägga canvasen. Vi kan rita punkter. Vi skickar variabler till vertex shaden. Men jag tänkte faktiskt att jag skulle scrolla alla längst ner och ta det exempelprogrammet som finns här. Så exempel 6. Och sen tar jag den. Helt enkelt kopiera. Och sen öppnar jag upp main.js och
Ctrl Alt eller Ctrl A, Ctrl V. Och sen tar vi och laddar om vår sandbox och vi gör den till sandbox 2 istället. Då får vi då en tom sandbox, men vi kan då på olika ställen i canvasen klicka och då få en färgad plupp. Längst här upp är den vit. Den ritas ut, men den syns inte. Så vi kan ju börja med att få den att synas som en del av det hela. Och där färgarna synas eller skapas är här. Så istället för 1 i värde, som är högsta värdet på en färg, så 1-1-1 är vit. Det är den röda, gröna och blåa kanalen, RGB. Och har vi fulla värden på allt så blir det vitt. Har vi fulla värden på röd och grön så blir det en gul färg som ska visas. Så när vi laddar om sidan så får vi gula pluppar istället. Och lite beroende på vart vi klickar. Det är ju rutnätet med 0.0 i mitten då. Men vi scrollar allra längst upp i den här filen. För här är en liten viktig detalj. Den här raden, rad 5 i det här exempelprogrammet, är ett sätt för oss att tala om att vi vet om att i index.html där laddar vi in olika biblioteksfiler. Och i de biblioteksfilerna så finns det två funktioner som heter getWebGLContext och initShaders. Men när vi sen ska köra statisk kodvalidering på den med hjälp av kommandot dbwebvalidate så kommer den säga att den här finns ju inte. För den kör bara den statiska kodvalideringen. För den här filen den tar inte höjd för vad som finns i vår biblioteksfil. Så genom att skriva en kommentar där uppe med global och sen de två funktioner som vi använder. I framtiden så kommer vi använda 3-4 stycken till. Så kan vi prata om för validatorn och säga att vi vet om att vi har den här. Så klaga inte på att den inte finns när vi skriver det. Så den är egentligen med för att undvika att vi får valideringsfel. Vi berättar för validatorn att jag vet om det här, så klaga inte på mig. Sen har vi precis på samma sätt som vi hade när vi hade den första Canvas-programmet. Att vi har en window on load och att vi sen har den här funktionen som anropas efteråt. UseStrict. Och sen kommer vi till det som ni borde vara experter på. Två olika shaders-program. Ett vertex shader och en fragment shader. Vi kommer att komma tillbaka till dem. Det som de gör just nu är att definiera en position och en storlek. Och sen en färg då. Och det var den UFRAG color där som vi ändrade på lite. Vi kommer att titta lite på hur vi kan ändra på storleken på punkterna genom att slumpa fram. Och vi kommer att titta på hur vi kan slumpa fram en färg också. Sen på samma sätt så hämtar vi in canvasen, precis som i det andra programmet. Men sen istället för att hämta in 2D-kontexten så hämtar vi in WebGL-kontexten då istället. Med hjälp av den här canvas som vi skickar in. Om den inte finns, om vi inte kan hämta ut den här WebGL-kontexten från canvasen så ser vi att det gick inte och sen anropar vi return direkt. Return avslutar exekveringen av den närmast liggande funktionen direkt när vi påträffar den och det är därför vi kan använda den som ett slut. Så finns inte WebGL-kontexten så är det ingen av den koden som finns under return som körs. Sen initierar vi våra shaders och hämtar då de olika variablerna från shader-programmet in och sparar dem här, eller platsen till det i minnet. Och gör samma med färgen då. Där hade vi också kunnat lägga en sån. Om den inte finns så, så avslutar vi programmet. Sen använder vi canvas-elementet. Ja, vi kan dra ner den. Och på den så tilldelar vi en funktion till det eventet. När vi ser de här on-delarna av ett program, on-mouse-down, on-load,
så kan vi till stor del räkna med att det här är ett event som är definierat av JavaScript. Och på onMouseDown så anropar vi då funktionen, den anonyma funktionen som ligger här ute, som i sin tur då anropar klickfunktionen med lite olika variabler. IEV står då för event, och det är så själva klickeventet, så vi får med de olika positionerna där vi har klickat och lite sånt. Vi skickar med GL, Canvas, A-position och UFRAC-call. Sen rensar vi kontexten, och sen definierar vi två arrayer, G-points och G-colors, som då är två arrayer som vi kommer att fylla i med de olika punkterna vi har och de olika färgerna vi har. Och sen har vi själva funktionen, klick, funktionsdefinitionen. Och det första vi gör är då att beräkna vart vi har klickat in i den här canvasrutan. Så vi hämtar in x och y, det vill säga globalt, och sen hämtar vi in den fyrkant som utgörs av själva sandboxen. Så den variabeln rekt kommer då vara de hörnen på den här själva canvasen. Och sen beräknar vi vart x och y är, helt enkelt. Och sen lägger vi till då den här punkten i G-points. Punkt push. Push lägger till sist i arrayen. Och sen beroende på vart vi klickar så ritar vi rött, grönt och så vidare. Jag tänkte det vi skulle börja med var helt enkelt att definiera att vi vill ändra storleken på de punkter vi ritar ut. Och sen ser vi till att slumpa fram även en färg. Så vi går upp till vår vertex shader. Och vi kan ta hela. Skapar vi ett attribut. Den ska vara float. Och vi vill att den ska heta a-size. Så vi definierar helt enkelt ett nytt attribut. Och vi tilldelar då a-size då, som den storleken på den punkten som vi ritar ut. Sen vill vi ju precis på samma sätt som vi gör här. Hämta ut att a-size här ska vara definierat. Så. Och då kan vi ju, när vi sen kommer ner här, vill vi ju förutom att ha G-points och G-colors så vill vi även ha en G-sizes. Annars hade man kunnat lägga till det i G-points som den sista, som en tredje element. Jag tycker bara det är lättare att hålla det helt enkelt för sig själv. Så vi lägger vår G-sizes som en helt egen array. Så vi har tre arrayer. En med vart punkten är, en med storleken på punkten och en med färgen. Och sen vill vi ju helt enkelt G-sizes. Punkt push. Och då vill vi ju ha någon form av storlek på den här punkten. Och för att de inte ska bli för små så vill jag alltid ha att de ska vara 10 eller större då. Och sen såg vi ju i labben hur man kunde avrunda ett slumpat tal genom att använda math floor. Och vi hittar då på en ny math random och vi gångar då den med till exempel 30. Då kommer vi då få en från math random gånger 30 kommer vi få en siffra mellan 0 och 30. Math random returnerar ju en siffra mellan 0 och 1.
Så vi kommer få mellan 0 och 30. Vi tar math floor, det vill säga vi avrundar neråt. Så kommer vi få tillbaka ett heltal från math floor-operationen. Och sen lägger vi till det heltalet till 10. Så vi kommer nu kunna få en storlek på mellan 10 och 40. Sen går vi ner till när vi ska rita ut punkterna. Så vertex attribute 3f. Vi tar en kopia på det. Och sen ändrar vi från 3 till 1. Och vi vill ju tilldela det till sizes. Size heter det. Och då det värdet som finns i G. Sizes. På plats i då, som är vår variabel från for loopen. Så den här loopar igenom alla punkterna, alla färgerna, alla sizes. Vi vet ju att de är lika stora. Så nu när vi laddar om sidan så får vi olika stora bloopar beroende på ja, slumpen. När vi ritar ut dem. Och sen var ju sista delen att vi skulle även se till att vi fick en slumpad färg. Så istället för att vi gör det beroende på vart vi gör det så kan vi ju ta det här anropet. Kommentera ut den där delen. Och sen istället för att vi har 1.0 så kan vi ju skicka med math.random. Vi vet ju att den ger mellan 0 och 1 precis som de färgvärdena vi vill ha. Och sen vill vi ju sista värdet där är alfavärdet, det vill säga genomskinligheten. Och den vill vi ju hålla till att den inte är genomskinlig alls. Så när vi klickar då i så får vi slumpade färger och i olika storlekar. Och sen är det ju sista delen som är kvar av den uppgiften som handlar om WebG eller canvasen då. Är ju att avgöra om jag är innanför eller utanför när jag klickar på en annan. Och då om jag är innanför så ska jag ta bort den som finns och så ska jag rita 4 likadana men på andra ställen. Så det är ju det som är det sista som är kvar av uppgiften. Och det var typ det jag hade tänkt säga för idag. Nu kör vi lektion och lapp för resten av tiden.